får du passa där och skola vad du gjort av det. Varför pappa? Jag vet inte, ja. Han är med här. Fortsätta där. Där kom pappa. Ja, så nu väntar på att det ska bli roligt igen. Ja. Men jag tycker det är jättekul att vara med. Fint ut! Bra teknik! Ja, tekniken sitter fortfarande. Blir du trött? Det
kan du nära och bli efter, för då möter vi dem sen. Precis. Vägiteterna vill lägga att rum lite. Ja, det blir målgång sen då. Ja. Det är Marcus Jönsson och med han Samuel Norlén. Ja. Samuel Norlén. Jaha, de är duktiga eller? Ja. Jag tänker på runda, han ligger i 60 km. Ja, han ligger i suget där. Göte på honom där.
Jensson och Samuel som kommer här, eller? Och sen var det Marcus trea och Erik var vi nog fyra. Ja, Wikström lagt i. Wikström kommer först. Det var lite fjärna förut, men också. Det är synd. Jag tycker han skulle ha ordnat det som är riktigt här. Ja, här, här är mål! Stå där och backa. Riktigt bra. Har släppt den mackan? Jag släppte direkt efter en. Nej, jag gick förbi den eller? Och... Där jag stod, ja. Eller? Ja, uppe på toppen då. Okej. Okay. Sen gick det för hårt? Ja. Jag kände att det var 20 rackarspel sista 5 km. Det var starkt. Ja, man krossade. Jag kände att jag hade fått fram alldeles. Det var fan länge sedan jag kände mig så här starkt. Ja, du var riktigt bra när du drog där uppe. Du var igen. Emil flög av när du gjorde första rycket. Ja. Men då hade inte du dragit någonting så då var du jättefräsch. Hallå? Andra gången försvann väl alla utom Samuel. Marcus var med först då. Ja, men den jag ryckte sen. Mm. Här uppe i långbacken. Men då släppte du några meter också, va? På, du menar inte då när jag rök? Ja, precis. Du började rycka och sen så gick jag ju förbi mackan. Ja, men det var ju taktiskt så att spara sig. Fan, det var ju 10 man som gick runt på det. Det kändes. Ja, David! Bra, Emil! Bra, Emil! Emil! Hela vägen in! Bra! Bra kämpa, Emil! Tusen tack! Alltså, har vi Kommer det ner en skärmant eller? Ja, det är det. Ja, det är rätt sällan. Här kommer det Martin, va? Här är det, pojkar! Jag har inte sett det.
Tusen platser i september någon gång. Till man ska långa. Okej. September 1000 platser. Då vet jag om jag är i form. Mm. Men du måste la på plats eller? Jag hoppas det. Vi har slängt till mig till en granö. Men du ska väl inte behöva ha det till sig? Bra Johannes! Upp med hakan. Det var duktigt gjort. Får se om jag överlever detta nu. Sista. Ja. Härligt, det går. Sista med två i skramt i två år. Nej. Det gick inte. Det var krampa. Du får säga till tanten där nere att och så gör det. Du tutar till på det.